så mycket sånt som man kanske vill göra. Att man liksom, du vet, där, att man vill komma ut och börja liksom... Alltså, jag tror alla kristna vill liksom komma ut och börja berätta vad man verkligen tror på. Det är så, därför, alltså, det man har varit med om, det vill man ju liksom ge till andra. Men ofta blir det så att det händer inte så ofta att man gör det. Men här ute får man verkligen tillfälle många gånger än en hel kväll. Vi är där, alltså, där vanliga svenska ungdomar hänger. Och vi går dit istället för att dra dem till någon lokal där de inte alls känner sig hemma. Och vi gör det på ett enkelt sätt, liksom. Det är inte så att vi med massa så här krångliga ord eller... vi är där, vi ställer i termer med dem, vi pratar med dem, vi skrattar med dem, vi äter pannkakor med dem. Berätta lite om konsert, vad gör vi liksom, vad är grejen? Vi står här med våran grill och typ grillar pannkakor. Det är typ grejen. Det som vi säger, gitarrer och folk som är under det. Vi hänger och spelar gitarr och softa människor. Mm. Det är det jag tycker är stressigt, att det är liksom, man får verkligen göra det. Det blir inte bara att man snackar om det, utan det är att, nej, men man får se Gud röra folk liksom. Vi får se folk frälsta här, vi får se folk helade, och bara få se folk, att Gud rör folk. Och det är ett privilegium. Det är ny tradition här att grillar. Allt jag har, precis. Nu ska jag ha den största pannkakorna. Det är lite dåligt. Men det måste utlova. Lite smått. Vad tycker du om pannkakor då? Det är gott. Och pannkakskyrkan då? Ja, det är bra. Är det bra att göra? Nej, det är bra. Nu kör vi på det. Nästa vecka. Vad tycker du om pannkakskyrkan då? Förutom att jag aldrig fått en pannkaka så tycker jag att den är ganska lajt. Men det är folk som tror att de ska gå före vinna. Är det svårt tycker du att snacka med folk och... Nej, jag tänkte. Nej, inte alls. Men det är väl att vi har lite grill, lite musik, gitarr. Så det blir så här, det blir en väldigt skön stämning liksom. Och det känns inte plattat om vad jag menar. Det känns som det bara, det blir så naturligt liksom. Det är som man väl sitter och snackar och efter ett tag frågar de ju liksom, ja, men varför gör ni det här? Eller börjar de liksom börjar fråga liksom, ja, men varför är du kristen? Eller, alltså det är väldigt naturligt liksom. Man kan ju sitta och snacka med en kille eller en tjej en timma, bara kul. Och efter det så bara börjar de fråga liksom. Ja, du frågar han. De är gul här. Har du frågat då? Ja, jag flera gånger liksom. Frågar lika bra varje gång. Ja, då faller inte den där borta liksom. Finns det fler ställen? Ja, vi finns där. Ja, det är maxen. Vad tycker ni att vi kör det här då? Ja, det är riktigt bra. Det var många som kom in. Ja, det är bäst i det här. Folk blir glada liksom. Det är pannkakor och... Man är hungrig så är det bara komma in. Ja, men precis. Är man såhär, går på kvällen och bara... Ja, det är hungrig. Man är inte hungrig. Ja, det var varmt igen. Det är riktigt bra. Skitbra. Alltså vi gör inte först kyrkor och sen fick få dem att anpassa sig till våra reviler. Utan vi försöker komma på det, alltså på det, deras spel, att deras spelregler utan att liksom dra avkapp på vad vi tror på. Och det märker de, och de känner sig hemma utan att behöva förändra så mycket i kulturmässigt. Ja, det är stort, tycker jag.